شالوم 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 بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ አንሐኹም ሰላሐዲን ምስሐውና ሴም ንዝበለጸ መዓልት ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ሒዝና ከምቲ ኩሉ ግዜ ንመጽእ ሎሚ ድማ መጺናኩም ኣለና Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sem med det dagliga ordet för den bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ፈውሲ ጭንቀት ድብል እዩ Och dagens ord det är läkemedel för ångest. ሎሚ ብዝተፈላለየ መንገዲ ብጭንቀት ሽገሩ ሰባት ተዳለኹም Om det finns många av er som går igenom plågas av ångest. እዚ ናይ ሎሚ ንበኩም ቃል መልስ ኾነልኩም እዩ Och det här dagens ord kommer vara ett svar för er. መጽሐፍ ቅዱስ ፊልጵ 4:6 I Filippibrevet kapitel 4 vers 6. ድሌትኩም ዘበለስ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ ቅድመ አምላኽ ይፈለጥ እምበር ብገለ ነገር እኳ አይትጨነቁ እዩ Det står så här: bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. ኣብ ህይወትና ካብቲ ብዙሕ ነገር ዘባላሽወልና ጭንቀት እዩ En av de sakerna som förstör väldigt mycket i våra liv det är ångest. መጽሐፍ ቅዱስ ድማ ብምንም ነገር ኣብ ህይወትና ክረአ ዘይደልየ ነገር ከዓ ጭንቀት እዩ Och om det finns någonting Guds ord inte vill ska synas i våra liv det är ångest. ብሓቂ በአምላኽ ድሰልጠነን ድተማሃረን ሰብ ኣብ ህይወቱ ዘይትሪኦ ቀዳማይ ነገር ጭንቀት እዩ ኩሉ ግዜ ትሪኦ ከዓ ሓጎስ እዩ Om ni verkligen studerar en person som är från Gud och känner Guds ord, en av de två saker resultat som finns i deras liv. Ett, de har inte ångest och andra, de har alltid glädje. እንተ ደኣ መጽሐፍ ቅዱስ ብገለ እኳ ኣይትጨነቁ ኢሉ ብገለ እኳ ከይተጨነቅካ መንባር ይከኣል ማለት እዩ Så om Guds ord säger bekymra inte er för något så betyder det att man kan leva utan bekymmer. መጽሐፍ ቅዱስ ንዘይከኣል ከም ድከኣል ገይሩ ኣይነግረናን Guds ord informerar oss inte saker som man inte kan leva upp till. ሰለስተ ዓበይቲ ነጥቢ ብገለ ነገር ከይተጨነቅኩም ዘንብራኹም ክነግረኩም እየ Jag kommer berätta för er 3 punkter som gör att vi kan leva ett liv bekymmerfritt. ንጭንቀት ካብታ ሓደ ክትጸልኦ ዝግብአኩም ንምንታይ እንደሕሪልኩምኒ ኣብ ህይወት ከም ደይ ትስጉሙ ዘግብር ኃይል ኣለዎ Om det finns en orsak varför ni ska inte tycka om ångest det är att det gör att ni inte kan ta nästa steg i era liv. ማቴዎስ 6:27 I Matteus evangeliet kapitel 6 vers 27. ካባኻትኩም ከተጨኒቁ ኣብ ልዕሊ ቁመቱ ሓንቲ እመት ዝውስኽ ዝኽእልሲ መን ኣሎ Så står det så här: vem av er kan med sitt bekymmer lägga en enda alm till sin livslängd? በኻላ አዛራርባ ስለምንም ጉዳይ ቦልን ስለዝኾነ ጉዳይ ብዝተጨነቁም መጠን ስነት ጉዳይ መፍትሒቶም ጽሉን ይኹም afte ጉዳይ ካለውጢቶም ጽሉን ይኹም Som andra ord, oavsett vad än det är ni tänker och mediterar på, om ni bekymrar er över det så kommer ni inte kunna göra förändring eller hitta en lösning åt det. ርግጸኛታት ኩኑ ዝተጨነቁሙሉ ጉዳይ መሊሱ ይብእስ ዳእምበር መሊሱ አይጠኒ Var övertygade, om det är något ni bekymrar er för mycket för så kommer ni inte hitta en lösning, det blir bara värre. ስለዚህ ጭንቀትን ሓጎስን ምርጫ Så att leva i ångest är glädje ett val. ዘጨንቅ ኮሎ ንኸይትጨነቅሎም ምርጫኺ ግበሩ Att glädja sig även när det är omständigheter där man skulle ha ångest, det är ett beslut och gör det ditt beslut idag. ቀዳማይ ነጥቢ ካብ ጭንቀት ደውፀና እንታይ እዩ Vad är första punkten som tar ut oss från ångest? ኣቀዲመ ዘንበብኩልኩም ጥቕሲ ከምዚ ይዝብል ድሌትኩም ዘበለ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ ቅድመ አምላኽ ይፈለጥ እምበር ብገለ ነገር እኳ ኣይትጨነቁ ቅድመ ብገለ ነገር እኳ ኣይትጨነቁ ምባሉ ጉዳይኩም ግን ኣብ ቅድመ አምላኽ ይፈለጥ እዩ Så om vi går tillbaka till vers innan Filippibrevet 4:6 står det: utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkalla med tacksägelse. Bekymra er inte för något. بخالا አዛራርባ ጉዳይና ናብ አምላኽ በኸመይ ኢና ነፍልጦ እንድሕሪልኩም ንብጸሎት Så ett sätt att kunna ta fram vårt bekymmer inför Gud det är genom bön. ስለዚህ ኣብ ህይወትኩም ከጨነቆኩም ዝመጸ ጉዳይ ኣሎ ብጸሎት ጌርኩም ናብ እግዚአብሔር አራግፎ Så finns det saker som bekymrar er i era liv, rensa av det genom bön till Gud. ድጽልሰብ ጉዳይ ናብ ኢድ አምላኽ ይዘእትዎ ደይጽልሰብ ጉዳይ በገዛእ ርእሱ እዩ ዘሎ En person som ber lägger sin bekymmer inför Gud och en person som inte ber lägger det på sig själv. ስለዚህ እንተ ደኣደይ ንጽል እንድሕር ኮይና ተሰከምቲ ጉዳይና ንሕና ኢና Så om vi är personer som inte ber så blir vi vår egna bärare av bekymmer. ያዕቆብ 5:13 I Jakobrevet kapitel 5 vers 13. ኣብ ማእከልኩም ሓሳረ መከራ ዝጸግብ ኣሎ ዶ ይጸሊ ሕጉስ ኣሎ ዶ ይዘምር Så står det: får någon av er lida ska han be, är någon glad ska han sjunga lovsång. ስለዚ ለጨንቅ ጉዳይ ክመጽእ ከሎ ይጸሊ ድብል መጽሐፍ ቅዱስ ኣብ መከራ ጉዳይ ከእትወካ ከሎ ጸሊ ድብል መጽሐፍ ቅዱስ Och Guds ord säger om någon av er lider så ska han be, så går det genom svårigheter be. ግን ጸሊ ጥራሕ ከኣደይ ኮነ ኣብቲ ናይ ጸሎት ስፍራኻ ኣብ መልሰኻ በእምነት ሽዑ ተቐበል Och sen står det också: i din stund när du har bett, ta emot det genom tro och lovsjung.
كالا أيدما بتعمي إمبورتانت أبجنكت كم دينا أتود قبرنا En annan punkt som gör att vi inte hamnar i ångest. أملاخ زبلوت راي محساب Att endast tänka det Gud säger. فيليب 4:8 I Filippibrevet kapitel 4, vers 8. بزترف صحواتي حق زبله رزنة زلو زبله قنوع زبله نصف زبله تفتاو زبله صبق ور زلو زبله قال دقنتون انت خوينو قال نقدون انت خوينو بأو حسابو. Så står det så här. För övrigt bröder, allt som är sant och värdigt, rätt och rent, allt som är värt att älska och uppskatta, allt som är kallas dygd och förtjänar beröm. Tänk på allt sådant. يسي بزيهم حجي نغركم دس أنا حكو أمرونا بقوم ترح محساب كان الله مدول لنا. Så med de här orden jag har sagt, vi behöver lära oss själva att tänka endast på dem i våra tankar. ناي چنقت سمعيت كاب حسابي دي جمر. Så ångestkänslor startar från våra tankar. چنقت سمعيتي. Ångest är känslor. حقو سمعيتي. Glädje är känslor. نسمعيتنا زقبل أمرونا أيو. Och det som passar vidare känslor till oss, det är våra tankar. سلازي بزو قودة لنقركم بزيت عري نقركم بصبق زي لنقركم بقوم حساب قدفو. Så lär er att sluta tänka på de sakerna som inte har lyckats i era liv, som får er neråt, som deppar ner er. نو بسناي نقر بصبق نقر أملاك قيرو إي بزبل ناي أمنت نقر بقوت راح مستنتان محسابا أمروكم الله مدوو. Så lär er sinna att endast tänka på det som är rätt och rent och det som får er att tänka Gud kommer lösa det, det här kommer lösa sig på det som är bra för er. شعو سمعتكم أبتخكلين سفراني حقوس كركبيو. Då kommer era känslor befinna sig i den rätta platsen där glädje finns. شجركم من ده حسبكم مو على شجركم من ده حسبكم بدك أسجدوفو متان أبكبينا يشنكت قدنا خيتوكم. Så lär er att sluta sova tänkande på all det problem och bekymmer ångest du har. Det kommer få in er bara i värre. إذن كلتا مسجبركم سالساي درجة. När ni har gjort de här 2 punkterna, den 3:e punkten. أملاخ دزاروبوت راح مزراب. Att tala endast det Gud talar. إذا مالت عندبتكم سي شجركم ده يكون خملة دلوس عندبتكم أملاخ دزاروبوت راح كمل الله. Och det här betyder att era ord ska endast vara fyllda av det Gud säger, inte det era känslor är fyllda av. እግዚአብሔር مساخ يخبلك أملاخي مساي مبال تلامد. Så om Gud säger är med dig, lär dig att säga Gud är med mig. برهانك يخبلك أملاخي برهانيو أبصل ما تايكيدين يمبال تلامد. Så om Gud har sagt du är ditt ljus, börja lära dig säga Gud är mitt ljus, jag vandrar inte i mörkret. أبجيزي خبيد مكراهم بقلا نجار أيتشنق إلكم بقلا نجار أيتشنق أنيلكم الزراب تلامدو. Så om Guds ord säger sagt till dig, bekymra inte dig för något, börja tala ut, jag bekymrar mig inte i någon omständighet. سعرتيهم يلكم قويتا أبزو قد أنا سعري إلك أفكا خفت. Så om Guds ord har sagt till dig, du segrade, börja proklamera ut, jag segrade över den här omständigheten. إزوم سلسته نايج إنكت وانا مدهانيتيو. De här 3 punkterna, det är de största punkterna som är läkedom för ångest. نسكم بلوتاتن كبراتن يخم we love you so much. Thank you. Ni är värdefulla och segrare, vi älskar er otroligt mycket. Tack så mycket.